Ja, men internet var ju verkligen en revolution när det kom. Man måste komma ihåg att hela IT-eran var ganska ung. Var första hem-PC:erna och PC-datorerna så kom i slutet på 80-talet. Och vi som hade pluggat på universitet under den här perioden strax innan och sett och visionerna om vad som skulle komma var ju liksom förberedda och initierade och så väldigt tydligt hur långt det skulle gå. Jag utvecklade en modell som hette, som vi kallade det för The Curve. The Curve and the Cube. Och som byggde mycket på att jag var ju ingen ingenjör och ingen teknik, utan jag kom från mer humanistiskt perspektiv och ekonomiskt perspektiv. Så vi hade en mångfaldsmodell där man vek upp en kub så hade man sex fält. Vi sa att det här handlade inte bara om teknik eller om internet och inte bara om design, utan vi behövde tekniker, projektledare, kreatörer, beteendevetare, projektledare, för det här var totalt olika människotyper som skulle integrera in att skapa en så nära verklighetsuppfattning som den digitala miljön kunde göra. Och vi såg liksom hur det här skulle integreras in i allt, hur det skulle omfatta allt och allt skulle kunna göras. Och därför så utvecklade vi också en kurva som sa skulle gå från .com till .mom. Där .mom var när min mamma var på nätet. Vi sa att det är inte för att mamma är en stor konsument, utan för att when she's there everyone is, she'll be the last one in. Vilket innebär att vi skapade en miljö för att verkligen alla skulle in och förstå hur vilken impact det skulle vara när alla var där. Och det gjorde ju att vi ur ett strategiskt perspektiv snabbt tittade på försäljning, distribution, logistik och titta liksom långt, långt före alla andra som la upp sina årsredovisningar och tyckte att nu är vi på internet. Det var en helt ny generation som kom fram. Kommunismen föll i slutet på 80-talet och socialismen var i gungning. Folk började tänka fritt. Vi fick frihetsgrader som vi aldrig sett tidigare, va? Med utomhusserveringar och öppet på nätterna. Och folk började tänka och drömma. Jan Stenbeck skapade de första riktiga entreprenörsbolagen som gjorde att folk började tänka själva och inte bara lyssna på vad staten sa till dem att göra. Så det var ett fritt, ungdomligt, ambitiöst, visionärt ungdomsgäng med ny kunskap och som faktiskt var sprungna och utbildade i den här nya teknologin. Eller den teknologi som andades för att anamma internet. Så vi var i en fantastisk position för att förändra världen. Den nya ekonomin var ju verkligen oerhört ny. Den var ny på så väldigt många sätt. Den var ny därför att det fanns ingen riskkapital till venture capital tidigare. Det fanns ingen hade någonsin rest pengar till ett bolag som inte tjänade pengar. Och man kunde också förstå att om man var tillväxten tillräckligt stor och man kunde se lifetime value på saker, så kunde man räkna hem vinster i framtiden. Så värderingsprinciper var nytt, sättet att motivera och engagera folk, delägarskap. Ikon i det bolaget i svensk historia som ett bort mest delägarskap till sina anställda. Det var ju någonting helt nytt. Det personliga engagemanget, risktagandet, men också då liksom det man kunde få ut. Så det var en helt ny ekonomi som på alla sätt visar sig i så som det är idag. Media hade ju också gått från att vara helt enkelspråkigt och likriktigt till att plötsligt börja öppna upp. Och när jag var marknadschef på ZTL lärde jag mig hur man kunde använda media som en del av sin PR att få ut budskap. Och jag hade ju budskap. Jag är ju en politiskt engagerad människa utan att vara partipolitiskt engagerad. Så jag hade lärt mig hur man kunde liksom kommunicera och använda media för att få ut sina budskap. Och vara proaktiv. Och både för att bygga varumärket, bolaget, mitt eget, men också för att påverka och förändra. Sverige gick ju från att vara svårt socialiserat till att bli ett fritt demokratiskt land i ett vidare begrepp. Jag använde media för att rekrytera, jag använde media för att sälja, för att bygga vårt varumärke och att sälja. Jag använde media för att få ut mina budskap och bygga mitt eget varumärke i det som var viktigt för mig. Så att på den tiden var media fortfarande intresserat av verkligheten. Idag är de bara intresserade av att sälja. Så idag är de till för att skrämmas. Det har förändrats ganska mycket, tyvärr. Jag tycker ju att Sverige var hemskt under 60, 70 och även 80-tal. Och därför var jag arg och slog på hårt. Jag gick till attack mot allt jag tyckte liksom var gammalt och försoffat och gammalt och inskränkt och tråkigt och fult. Och promotade och bejakade den vackra värld vi också har byggt efter denna period. Så att jag gav smällar och jag fick ju kraftigt mycket smällar tillbaka. Hade jag tyckt att pengar var det viktigaste i världen så hade jag ångrat mig enormt, därför att det har kostat mig miljarder. Men det gör det inte dugg.
jag tycker att jag har varit en viktig bidragande faktor till att göra Sverige entreprenöriellt, framåtslutat, modernt och fritänkande, och jag är skitstolt över det och tycker det har varit värt varenda krona. Men en del av den här nya ekonomin, att man satte värden på bolag i relation till framtida förväntningar, gjorde ju att många av de här bolagen fick väldigt höga värderingar. Och om man jämför det med idag så är nästan alla bolag höga värderingar. Vi hade på den tiden en genomsnitts PE på 6-7. Idag tror jag PE-värdena ligger någonstans mellan 20 och 30. Och så att därför i att man ställde om hur man beräknade framtida värden, så fick man också höga värderingar. Och det skapade ju en hås, inte bara för våra bolag. Det som alltid irriterade mig något fruktansvärt var att hur högt värderade vi än var, så var vi värderade till hälften av vad motsvarande bolag som oss var värderade till i USA. Och eftersom vi var ett internationellt bolag med ambition att bli världens största, var det ett fruktansvärt nackdel att vara noterade på den svenska börsen med de låga värderingar som vi hade. Hade vi haft internationellt konkurrenskraftiga värderingar, så kanske vi hade haft tillgång till mycket mer kapital, och kanske haft så mycket kapital att vi inte hade drabbats så hårt som vi gjorde under IT-bubblan när den sprack. Alltså jag tycker det finns så många, det är så komplext, det är så mycket som händer samtidigt i den här situationen. Det ena var att våra anställda som hade väldigt mycket aktier spenderade oerhört mycket tid på att titta på aktiekursen, vilket gjorde att vi tappade säkert 20% produktivitet i bolaget. Det var något vi inte hade räknat med. Och sen, man kunde inte ta till sig hur mycket pengar det faktiskt var värt, hur mycket pengar man såg ut att ha på riktigt. Vi jobbade så jävla hårt att vi var inte så initierade, men plötsligt så började man förstå att det skulle inte hålla i all oändlighet. Jag fick ett mejl av John Ekman, en anställd till mig, som bara listade att Expedia är värt lika mycket som KLM, American Airlines, British Airways, Lufthansa och något annat bolag tillsammans. Amazon, som på den tiden bara sålde böcker, är värt mer än alla bokhandlare i hela USA tillsammans. Och plötsligt så kändes det som att allting är övervärderat, det kommer att smälla. Och så small det. Men idag är ju Amazon världens värdefullaste bolag. Va? Så att liksom det var aldrig en IT-bubbla. Det var en bubbla inom den finansiella sektorn. Och den var skapad av banksters, både håsen och bubblan. Och det var väldigt tråkigt att Sverige drabbades hårdare än detta än andra länder. Vår oförmåga, eftersom vi inte hade någon som helst form av tradition och marknadsmässighet egentligen, va? Så passade ju sossarna på att verkligen säga att nu kommer de aldrig att reda, nu ska ingen bli entreprenör igen, nu ska ni se, vi ska tillbaka till gruvorna. Det var aldrig en IT-bubbla, det tror jag alla vet idag, det var en finansiell bubbla inom IT-sektorn.